Hej, välkomna till veckans avsnitt av Studio TV. Mitt namn är Filip Karlsson och som ni ser har vi gjort en lite föryngring. Ja, Mats Ingblad, du är ju kvar här. tack. Sen har vi även med från damsektionen, Meja Tillander och Jan Isabelovic, Marcus Jönsson, Isak Pettersson och ja, Mats Ingblad. Hej. Vi måste ju börja med matchen i måndags. Mm. Vinsten mot Centern. Ni kommer tillbaka tre gånger om. Hur känns den efter matchen? Den känns bra, känslan. Det var skönt att slå en lokal rival och skönt att vi visade prov på ett bra pannben att komma tillbaka gång på gång. Vi slog dem även i DM, så vi kände av lite favoritskap men lite press ändå på att det inte skulle vara en tillfällighet utan att vi faktiskt skulle visa upp igen att vi ska vara det bättre laget. Så att, nej, det var en god känsla för gruppen. Viktig också, med tanke på att vi har haft det lite trögare på sistone. Förutom mot Fjärås och dessförinnan mot Vinberg, ja, i premiären. Så det var viktigt för laget och stämningen att ta de tre poäng. Och det är ju även starkt, ni släpper in ett tidigt mål. Får jobba ju för Spacke direkt. Men ni kommer ju tillbaka och det gör ni tre gånger om. Vad är det som gör att ni lyckas med det? Nej, men jag skulle säga att vi har en bra grupp som kämpar för varandra. Sen har vi ju en trygghet i vårt spel. Vi har en tydlig plan, oavsett om vi leder med 7-0 eller ligger under med 7-0 så ska vi spela vårt spel liksom. Leder med 7-0 har inte hänt så många gånger. Nej. Ja. Men vi har en tydlig spelidé och den är vi trygga i. Så att det är egentligen det som gör att vi inte stressar upp oss allt för mycket, utan vi vet om att släpper in ett mål så är det bara att mata på. Så kommer våra chanser till slut, så gäller det mål på dem ju. Och det gör vi ju onekligen i måndags. Så att det är väl mest det skulle jag säga i vår styrka, att vi har en tydlig spelare som vi står fast. Det var en väldigt kul match att titta på, för det hände ju saker hela tiden och spännande, ända in i det sista, så att med rätt resultat så blev det ju väldigt kul avslutning också, så att precis, det hade varit segt att släppa in 5-5 där, eller 4-4 4-4 mm. Så att, och det var fina mål, väldigt fina mål, som de fyra som vi gjorde ju. Ja, det är kul att vi har varierande mål med, så lite nickmål, lite utifrån avslut och lite in i boxen, frilägen avslut och volleymål. Volleymål också, ja. Så att, Och jag lovade ju Felicia glass om hon gjorde mål och vi vann, och det får jag ju hålla då. Får du hålla? Du har lovat många glass genom åren. Jag har betalat många också. Ja. Vi har ju faktiskt ett klipp på detta som vi kan titta på när jag pratar med Felicia direkt efter match. Hur känns det? Nej, det känns så fantastiskt gött. Alltså så fucking bra vi vann! Alltså va? Vilket otroligt volleymål du gör också. Ja, helt sjukt. Tåpaj, men det var skitsamma mål som mål. Det var ju snyggt. Ja, alltså jag är så glad. Tur volley. Fan, det var ju... Men ni tar ju tillbaka från underläge. Hur känns det? Det känns så jävla bra. Man verkligen ser hela laget och alla verkligen, alla bara steppar upp. Det är så jävla underbart. Alla bara levererar. Alltså det är så bra, det är så kul att se. Vi hade verkligen peptalk innan vi gick ut i omklädningen. Och vi hade peptalk i halvlek och det bara, allt bara föll på plats idag. Hur ska vi fira detta då? Nej, för fan, jag ska fira med min Ben & Jerry, Mats. Det är jävla bra. Ja. Jag blir skyldig glass. Ja. Okej, nästa match på lördag, borta mot IF Norvalla. Stämmer bra. Vad vet vi om dem? Vad vet vi om dem, Meja? Vi vet att det är ett fysiskt lag. Vi hade dem i DM faktiskt förra året, va? Ja. Förlorade med något uddamålsmål där uppe. Fysiskt lag. Har ju en anfallare eller två som har gjort rätt många mål förra året i division 3 då. Så att jag tror att de är rätt så beroende av henne. Men jag har sagt fysiskt lag. Lite rakare spel, men ny tränare i år. Kan inte namnen på dem, men det är någon tjej som har dykt upp där idag och kör om detta året. Så det kan bli förändring också, jag har ingen aning. Jag vet inte ens hur de har startat säsongen faktiskt. Lika mot Falkenberg, tror jag. Ja. Och det är väl... Att hoppas på för mycket att du är med mig, för du har ju varit lite skadad och sjuk sista tiden. Ja, det blir nog ingen match, jag har inte börjat träna än. Nej. Så. När kommer du igång med lagträningen? Nästa vecka, hoppas jag. Mm. Det är något att se fram emot. Ja, verkligen. Jag tror du gärna hade velat vara med och spela i måndag. Ja, det hade jag verkligen velat, men jag vill möta dem en gång till, så får satsa på det. Yeah. Jag har ju känt att behöva vara på sidan av nu i inledningen. Ja, det är riktigt jobbigt. Man vill ju spela och... påverka, så att riktigt jobbigt att stå vid sidan faktiskt. Vad ska du säga, vad är din spetskunskap? Vad är det du tillför i laget?
Ja, jag får väl lyfta fram min spelförståelse där. Jag gillar att fördela bollen. Spelar inom mitt fältare. Så ja, det är väl nog min främsta. Och till skillnad från damerna så herrar, ni tog ju en tidig ledning borta mot Sävedalen. Vad säger ni om första målet? Kör du. Första målet, nej, skönt. Det kom tidigt. Det var en match som vi visste skulle bli tuff på förhand. Sävedalen är topptippade. Och vi visste att de spelar ganska likt oss. Och visste inte riktigt hur... Ja, en annorlunda matchbild än vad vi är vana vid. Vi är vana vid att de kanske vet om hur vi vill spela och backa hem lite. Men de ville verkligen spela bakifrån. Och då fick det bli lite att vi fick ändra på vårt sätt. Och vi sa att vi ville sätta hög press från början. Och det gjorde vi och bröt bollen 5, 10, 15 gånger. Och det var så första målet kom ju. Jag vet, Gulda bryter tror jag. Spelar vidare till dig. Du spelar till Henke. Och så får jag friläge och rulla in den. Så det var skönt. Och de fortsatte efter det också. Spela. Upp bollen i mitten. Så det var bara att ta vara på det. Och 4-1... På pappret så är det ju väldigt komfortabel seger. Känner ni att det också var det för er? Eller hur tyckte ni spelbilden var? Ja. Första halvlek egentligen gör vi en väldigt bra halvlek. Och vi har 1-0. Ja, in mot slutet på första. Men så deras första anfall egentligen så gör de 1-1. Och det blir lite så här, fan alltså. Men vi skapar ju sjukt mycket egentligen. Och det var ju Mattis då egentligen vi skulle göra 2-an och 3-an. Sen på andra halvlek så fick vi en drömstart egentligen. De passade ju till en mittfältare som bankade in i egen kasse. Så det var ju tacksamt så ju. Det var bra avslut då. Ja, det var bra avslut. Det brukar självmål åka. Ja, det var svårt att ta den. Nej, men sen efter det var det ganska stabilt ändå. De får lite tryck i slutet, men... Men det är ju alltid lite lurigt när man har skapat många chanser och man känner att man har övertag på dem. Och så står det 1-1 helt plötsligt. Mm, den är ju tung så ju. Men vi känns ganska starka där, många rutinerade gubbar som varit med innan och det är bara att köta på liksom. Du har ju gamla lagkamrat, var med det? Ja, Oskar Rantala. Tidigare Halmia va? Tidigare Halmia. Ja. Han hade en tuff match tror jag mot Struske där. Lite efterhandssnack var ju liksom att de hade inte en chans. Nej, han berömde. Ni var ett nummer större än vad de var. Ja, också. Han berömde oss efter det ärligt och sa att det var deras tuffaste match hittills. Och det var väl rättvist. 4-1 kanske. Hur känns det för er två som är nya i Astrid och komma in i laget och trivs ni? Och... Ja, verkligen. Det är ett lätt lag att komma in i. Riktigt god sammanhållning, sammansvetsat lag och ibland när man kommer som ny så kan det vara lite svårt att komma in i gruppen så, men alla har varit välkomnande och så. Och sen kände vi lite folk sen innan också. Ja. Och det har också underlättat. Men nej, bara goa gubbar. Och det jag gillar mest är inga... Det kan vara grupperingar och så i lag såklart. I alla grupper. Inom olika verksamheter och så. Men här så känns det som... Ja, alla kan vara med alla. Unga som gamla. Jag tillhör väl en av de äldre nu. Men att det verkligen... Vi har ju några som har passerat 30. Ja, det är några stycken. Men nej, ett lag där alla kan hänga med alla. Och det är riktigt gött. Vad bidrar ni med förutom massa mål? För det gör ni ju titt som tätt båda två här. Så att, vad är era styrkor? Jag är egentligen mer lite mittfältare. Och har varit genom åren den som spelar fram till målen. Framförallt till den här killen. Han passar aldrig mig tillbaka, så jag fattar ju ingenting egentligen, men fortsätter ändå att passa. Jag fortsätter passa ändå. Det är typiskt anfall. Nej, som vi sa innan, så spelförståelse framförallt. Än så länge nu, senare har lite mer mål och det blir kul. Väldigt bra. Sluta passa dig. Väldigt fint tillslag med din vänsterfot. Tack. Nej, det har varit vi har spelat många säsonger ihop och det är alltid tacksamt att spela framför där. Jag har väl tänkt säga alltid varit ganska snabb. Du tycker jag har blivit slör de senaste åren. Men och ha då några fina fötter bakom sig, då är det enkelt att bara springa igenom liksom. Nej, men det är ju jätteroligt, för vi, de senaste åren har jag haft
ganska bra målskyttar i laget. Och jag tänker på vi hade Remon för 2 år sedan som gick till Falkenberg. Förra året hade vi Filip Komnell som spelade Ängelholm nu. Och Håkansson innan dess. Och så Emil Håkansson på det. Och så här, och ändå har vi lyckats ersätta det med väldigt bra målskyttar, bra fotbollsspelare framförallt och bra killar vid sidan om. Så att vi som jobbar runt omkring laget tycker det känns väldigt bra och är jätteglada att ni är här. Så att det ser bra ut. Och det är kul att vi fortsätter den här traditionen med att spela en offensiv fotboll. För det står ni ju för allihopa. Om vi tittar framåt. Nu har vi ju damerna på lördag samtidigt. Så tyvärr så kolliderar ju matcherna. Men ni ska upp till Norvalla. Den har vi gått lite och pratat om. Mm. Och herrarna har ju en ganska tuff batalj mot Varbergs GIF. Som har startat till och med lite bättre än vad vi själva har gjort. De har 4 raka vinster. Och vi har 1 oavgjord och 3 vinster. Hur ser ni på den här matchen? Det blir nog en tuff match. Både jag och Isak har spelat med några grabbar där innan i 2 åker. Så vi har ganska bra koll på dem. Jag tror det är ett fysiskt lag, men då kanske lite mer spets än de vi har mött innan. Och det är ofta det som behövs för att ta de här tunga vinsterna som de har gjort, tror jag. Jag har inte så bra koll på deras resultat, men det känns som de har, ja, var med någon uddemålsvinst här senast. Ja. Men det blir en tuff match och ja. Det kan man säga tidig seriefinal, det är fel ord, men ja, så det är svårt, det är så många bra lag i den här serien, så ja, det är väl som en vanlig match i sig egentligen. Ja, det är tufft att säga, men man vet ju, de har väl förhoppningar att ligga i toppen och det har vi också, och då blir det lite som Sävedalen nu, det var också en liten sån där, det är många lag som man inte riktigt vet var de står, men vad behöver visat sig vara bra, vi har visat att vi också vill vara där uppe, så det blir en kul. Ja, det är verkligen någonting att se fram emot. Lördag klockan 14.00 är det kick-off. Och då får ni hålla i friska tills dess. Ska jag försöka. Halva laget knapra tabletter och nässpray. Alltså. Ja, det är lite förkylning i laget och lite så här, så att vi bara hoppas på det bästa. Mm. Bra. Och vi pratar om att ni har några som är över 30 år. Det kan man ju inte riktigt säga att damlaget har. Ni har ju en ganska så mycket yngre trupp. Ser vi till matchen mot Centern så har vi en född 2010 som kom in på plan. Vad säger ni om de unga som i slutet faktiskt kom in och gör en otrolig insats? Nej, men det är jättekul såklart. Vi har ju, i och med det som hände i föreningen för det är väl 2 år sedan drygt nu, vi åkte ur division 1 och samtidigt så klarade sig de övriga 2 lagen i Halmstad kvar, så blev det lite rokad där och vi även blev av med Vilma till Norrköping och lite annat, så tappade några ungdomsspelare, så fick vi ett glapp och fyllde på då med en hel del från HGH bland annat, där Meja kommer ifrån ju, och har fått använda oss av de yngre, egentligen tyvärr, alltså de har ju slängts in lite för tidigt redan förra året typ. Så att vi har fått varsamt ta upp dem och använda dem. Men de är jätteduktiga. De tränar på, är flitiga och passar in i vår tekniska passningsfotboll. Nu tian där du nämnde, Vilma Harrison från Snöstorp här nu senast. Också en bra talang, snabb och teknisk. Så att de är jättefina inhopp och passar ju bra in i matchbilden. Man kanske slänger in dem mot en trött backlinje eller liknande. Sen har de ju såklart vissa utmaningar i det fysiska spelet. Men det har ju övriga laget med ju. Vi har väl 2 stycken som är födda 02, va? Övriga är nog födda 04, 05 och 06. Så att det är ett ungt lag. Känner ni med att ni saknar någon som är lite äldre? Att ni vill ha någon lite äldre ledargestalt eller hur? Ja, kanske, men jag tycker det är en bra... Alltså... Gruppen är bra så som den här tycker jag, så att nej, det gör vi nog inte. Ja. Och ni var några stycken som kom från HGH. Ja. Hur är viktigt är det för er att ni ändå jobbat och spelat ihop innan? Varit? Ja, men det tror jag är viktigt för hela laget att man är sammansatta och så att ja, det är nog viktigt. Och du som sagt 04, ändå några av de lite äldre spelarna. Hur känns det att ändå vara så pass ung och ändå få ta ett hand? Ja, lite konstigt, men jag har alltid varit i ett lag som är ganska ungt även innan, så ja, det känns inte så konstigt ändå. Pratade ni två ihop innan, som att ni kom bara från 2 åker och kom till Astrid, var det något snack med er två att
om visste ni om att den andra var på väg eller så? Nej, jag hade ingen aning. Nej, vi brukar väl säga att vi kom som ett paketpris. Men det var, ja, vi visste om det. Och ni var med och tränade ett par veckor innan ni tog beslutet. Så hur ni skulle se på framtiden. Ja, men lite så. Och sen är vi bra vänner utanför också. Så jo, men vi hade koll på vad den andra tänkte. Ja, absolut. Och Isak har ju en historia i Astrid. Det var inte du då? Varför inte? Historia i Astrid och så tidigare. Nej, det var inte. Nej, Isak har varit Astrid innan. Mm. Men du har svärfar i Söndrum i alla fall. Ja, det räcker i alla fall. Han är klar. Vet du vilket Bundesliga-lag som är väldigt mån om hästar? Nej. Kan ni den så skicka in ett svar till Janni. Så bjuder jag på glass på lördag. Marcello snabbra Astrid.nu. Hur många uppe nu ska jag ge glass till? Nej, det är första som kom in med rätt svar. Men det sa du inte, du sa att skicka bara in det. Så ja. Och det blir dyrt. Klipp växt det då! Snäll mot hästar. Återigen så säger vi stort tack till Ready for Work för att vi får vara i era fantastiska lokaler. Och glöm inte bort att prenumerera, kommentera, ja, svara på Mats fråga är. Och första rätta svaret bjuder jag på något gott i kiosken. Det är bra. Och till nästa gång, sköt om er.